Men det är tur att Hilda har mobiltelefon, för jag är med i den där klubben som lägger bort min. Och då kan jag låna henne så ringa. Ni vet hur det är, man lägger den där någonstans och vet inte. Då lånar jag Hildas telefon så ringer och så går jag och lyssnar. Jag vet förresten inte varför jag har min mobiltelefon. Det är ju aldrig någon som ringer mig. Jo, förra måndagen ringde det. Men det var inget roligt, det var bara jag som letade efter mobiltelefon. Så nej, det var ingenting att bry sig om. Men Hilda kan. Oh, vad hon kan prata i telefon. I timmar pratar hon. Hon bryr sig inte om något annat. Och jag sa, du kan ju sitta i det. Nej, sa Hilda, det gör jag inte. Jag ska ta tid, tänkte jag. Och det ringde till Hilda, jag startade ett stoppur. Och hon pratade, bubbla. Jag klämde av 43 minuter. Hilda, det gick bara 43 minuter. Oh, det var någon som ringde fel. Så, det var inte så väntat. I somras, när allt tog slut i huset, när man inte får kontakt med dem, då gick ju åskan. Det här var i slutet på juli. Nej, det var det inte. Det var i början på augusti. Det åska i Viby. Någonting så fruktansvärt. Och det måste ha slagit ner i närheten, för det brakade till. Och det var mitt i natten. Och på morgonen väckte jag Hilda och sa, Hilda, hörde du vad det åska i natt? Nej, sa Hilda, du kunde ju ha väckt mig. Du vet ju att jag inte kan sova när det åskar. Så allt slogs ut till. Vi hade ingen internet, inget, vad heter det, tv, ingen radio, ingen kylskåp, ingen frys, ingenting, ingen lampor. Mörkt var det och det öste ner. Jag satt vid köksbordet, jag pratade med Hilda i 3 timmar. Och jag kan säga ärligt, det var en trevlig människa. Ja, det måste jag säga. Nej, men prova det nästa gång, strömmen. Prata med varandra. Och många har frågat mig också, det verkar som att Hilda och jag har ett fint förhållande. Vi har ett väldigt fint förhållande, Hilda och jag. Jag kan säga, jag kommer aldrig att glömma den dagen vi gifte oss. Jag har försökt, men det går inte. Vi stod längst fram i kyrkan. Och prästen, han tittade länge på mig, så tittade han på Hilda och sa, tagen i Hilda Svensson, denne Hjalmar Berglund, till er äkta maka, att älska er nu. Ja, bra. Och han tittade länge på mig, och han tittade på Hilda, och Hilda sa, ja. Och han tittade länge på mig igen och på Hilda och sa, är det ditt slutgiltiga besked? Då är man ju glad att man är med överhuvudtaget, jag vet inte, ja. Alltså våra grannar, ni vet Holger och Alice som jag brukar berätta om, de har ju varit lyckligt gifta i 2 år, 1997 och 2015. Så det är ändå bra, tycker jag. 2 år. Och många säger, vad är hemligheten med ett lyckat äktenskap? Jag vet ju vad det är. Somna aldrig osams. Hilda och jag har inte sovit på 4 månader. Fy fan. Vi är så trött. Det kanske är som i paradiset. När Eva står och tittar på Adam och säger, Adam, älskar du mig? Och Adam säger, ja, vad har jag att välja på? Det är inte... En orm. Nej, nu ska jag, de som behöver ha skämskudde kan ta fram. Jag ska berätta en liten fräckis. Men den är så snäll. Och den är fin, den här fräckisen. Den säger någonting om oss människor. Därför kan jag berätta det. Jag hade en kompis, han hade svårt med potensen. Han fick inte till det här sexuella med sin hustru. Tråkigt. Han gick till husdoktorn som tröstade och sa, du ska inte vara orolig. Du är inte ensam. Det drabbar många. Det är så här det är, att det blir så här. Och det finns piller idag och de är bra och de fungerar. Så ta den här burken, prova, kom tillbaks om 14 dagar så får jag höra hur det har gått för dig. Hopp. Han kommer tillbaka om 14 dagar och det är en ny människa. Tack doktorn, vilka piller! Jag är en ny människa, jag är på G, jag har åtrå, jag har lust, jag vill hela tiden. Vad säger lilla hustrun då, sa doktorn? Ingen aning, jag har inte varit hemma på 14 dagar. I bastun, förstår ni, satt det 3 generationer gubbar, eller killar, män. Och en ung, väldigt ung grabb, och så hans pappa,
och så hans farfar då, så tre generationer svettas i bastun. Och den där unga killen, han var nygift den här unga killen, så han svävar ju som på moln. Och farfar skulle ju driva med en. Han drev ju med en hela tiden. Så ja, du sa han, nu har du äntligen gift dig. Ja, farfar, nu har jag gift mig. Ja, nu har du ett bra. Ja, nu har jag bra. Och i snygg käring har du fått tag på också. Ja, det har jag fått. Fantastiskt. Ja, väldigt snygg. Nu får du väl krypa ner hosna så ofta du vill, eller hur? Va, får du det? Får du det? Får du det? Va, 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 va. Och killen blev lite trött på farfar, så han sa ja, sa han, det kan farfar tro. Och vi kör dessutom med MMA-metoden, så det är frekvent. Ja, vad betyder MMA? Morgon, middag, afton, det går för runt, sa han. Och då säger pappan, vad lustigt att du säger det, jag kör också med MMA-metoden. Vad betyder det då? Det betyder mars, maj och augusti, så det är året runt. Och då säger gamla farfar, det var roligt att ni talar om MMA-metoden, för det kör jag också med. Vad betyder det då? Möjligen midsommarafton. Så det är så. Nu ska jag sjunga något. En liten sång. Och jag har, vad har jag den? Den har jag här. Bra. En liten sång ska jag sjunga, och den har en liten moral på slutet, så man kan ta med den hem och ha den kvar. Spara den i hjärtat och använda den någon gång. Inte fan vet jag, när som helst. Ja. Men den är bra. Min pappa lärde mig den. Här kommer Balla Kalle på livets glada stig. Han viftar med sin... Ja! Jag borde säga att det kommer ett ord här och där som jag liksom sluddrar över lite grann. För det är bäst att göra så. Så vi behöver ingen ta illa vid sig. Jag tar från början. Här kommer Balla Kalle på livets glada stig. Han viftar med sin... Ty han skall gifta sig. Han möter feta Greta. Hon skrattar mer och mer när hon ser Kalles Kalle. Hon väntade sig mer. Men sådant är nu livet, det tror jag ni förstår. Ta ingenting för givet, man tar det man får. Och om det nu kan vara till någon liten tröst, så var det så att Greta hade inte några tjofaderallan lejt.